Många av er har ju önskat att jag ska laga en klassisk rätt från Carl Butlers kokbok. Och nu kommer den. Biff Butler. Och läser man då receptet här så är det ju då utskuren biff. Det är champinjoner, dijonsenap, vitlök. Jag lägger till lite schalottenlök, vitt vin, grädde. Jag kommer krydda det med persilja. Så det är en ganska snabblagad rätt. Och vad serverar man då till? Ja, vad man tycker passar egentligen. Kokt potatis, rostad potatis. Välj själva. Panna på här. Och jag kommer göra så här nu. Att jag ska ju steka köttet tillsammans med lite vitlök och timjan. Ösa det och sen får det vila medan jag färdigställer såsen i samma panna. Så jag kommer börja med att se till att allting då är förberett. Så att det går i ett sen när man ska laga den här rätten. Så jag finhackar schalottenlök. Vitlök. Sen har vi champinjoner. Bara skiva ner. Så, då är allting förberett. Lök, vitlök, champinjoner, dijonsenap och så köttet då. Och då kryddar jag köttet med salt, peppar. Och jag ska steka i både olja och smör. Smöret har tystnat. Lägger jag ner köttet. Krydda på andra sidan. Nu ska den här steka ungefär 2 minuter på varje sida. Sen kommer jag lägga köttet åt sidan. Och då får det vila och då gör att det också kommer då gå efter av sin egen värme och bli perfekt rosa i mitten. Om det är så nu man vill ha det. Och det vill jag ha. Och här är det viktigt nu att man inte rör köttet. Utan bara låter det ligga stilla i pannan. Och steka så att det får en karamelliserad stekyta. Då kan man försiktigt då vända på köttet. Och nu tillsätter jag då lite mer smör. Färsk timjan. Och en vitlöksklyfta. Och det här är bara för att det ska ge lite smak till köttet. Då kan man låta det steka med först. Och sen så ska man ösa då köttet med det här smöret som bildas här. Det blir väldigt gott. Kan man lägga timjan över så här om man vill. Just med vitlök och timjan när man steker kött så dels så ger det så en otroligt god smak men det doftar också väldigt gott. Och det är väl så om man ska följa receptet slaviskt då enligt Carl Butler så var det ju inte så här han tillagade köttet. Men jag lägger min egen touch på det här. Det får väl ni också göra om ni känner att ni vill det. Nu är ju köttet fortfarande rått i mitten. Men när det får vila nu så kommer det ju då att gå efter av sin egen värme och bli perfekt rosa i mitten när man skär upp det här sen. Nu lägger jag över köttet då i den här pannan. Och sen häller jag över då köttet här. Och nu är det dags att göra såsen i samma panna som jag stekte köttet. Smör. Och sen så lägger jag i lök och vitlök.
och champinjonerna. Och det här ska inte få någon färg nu egentligen, utan det ska bara svettas lite grann i smöret och påbörja sin tillagning. Det här ska vara en ganska ljus sås med lite stunds kvar i champinjonerna, det vill säga att de fortfarande är lite krispiga. Då kan man krydda dem med lite salt från början. Lite vitpeppar. Och nu ska jag slå på då torrt vitt vin, 1 deciliter. Jag kommer låta vinet koka in helt nu i champinjonerna så att det nästan är helt torrt i pannan. Och då är ju fördelen att ha en väldigt låg vid panna, därför att då kokar ju vätskan ihop väldigt snabbt. Nu ser man ju här att nästan allt vitt vin har kokat in i champinjonerna. Och då är det dags att slå på grädde. En och en halv deciliter. Och sen har jag här en matsked dijonsenap. Får jag koka ihop ett par minuter. Då har köttet hunnit vila perfekt. Och då kan vi lägga upp. Då kan man bara blanda ihop det här. Och ni ser ju då att såsen blir ljus och det doftar så gott med dijonsenapen som är i här, som också kommer vara ganska påtaglig i den här såsen, men det passar så otroligt bra med lite vitt vin och champinjoner. Och ni ser ju att det går ju ganska fort nu när man har en sån här vid panna och man kokar ihop grädden. Ni ser att bubblorna börjar bli lite större. Och det är ett tecken på att grädden börjar bli då reducerad och lite tjockare. Och det gäller att vara med här så att den inte kokar upp för mycket och heller inte för lite då. Skulle det vara så att man glömmer bort pannan lite grann och det blev lite för tjockt, då kan man spä med lite mjölk så att man får den konsistensen man vill ha. Men nu är det ganska nära och då kan man passa på att smaka av redan nu om det behövs salt, peppar. Och i det här fallet så behövs ingenting mer. Den är helt perfekt. Och det är också just syran, fräschören och lite hetta från dijonsenapen som gör den här såsen så otroligt god. Och den smakar så mycket mer än vad det egentligen tar att laga den. Så det är en perfekt rätt och sås att imponera med. Och nu gör jag så att jag stänger av värmen på såsen här. För den är klar, lagom konsistens. Och nu tänkte jag göra så, till skillnad från Butler själv då, att jag tänkte tranchera upp köttet och lägga såsen bredvid tallrik. Så då kan man göra så här då, att man har en liten pappersservett där så att man kan lägga köttbitarna på där så att det inte rinner ut blod på tallriken. Sen så är det bara att skära köttet i skivor och ni ser att det har ju hunnit vila nu. Då kan man göra så att man lägger upp köttskivorna på pappret så här. Så att det eventuellt då släpper köttsaft som inte ska rinna ut på tallriken. Och sen kan man bara lägga dem så här. Och sen tar vi champignonsåsen och lägger bredvid. Nu kan jag inte hålla mig, så jag kommer ta lite persilja här för att få lite färg på det här. Och sen är det väldigt gott också med nyskuren persilja på just en sån här champignonsås. Sen lite svartpeppar då som man har på snittytan på köttet. Ja,
Så här blev det. Min tolkning på en klassiker, Biff Butler. Jag har trancherat köttet, haft lite persilja, lite lök och kanske lagt upp det på ett, jag ska inte säga aptitlare, men på ett kanske modernare sätt än vad Carl Butler gjorde. Men det viktigaste är ju det är att det smakar gott. Det ska jag ta reda på nu. Sen är det ju då härligt när champinjonerna då är skivade, för då kan man liksom få med en champinjon så här på varje tugga. Mm. Det är som snabblagad enkel sås, men det gäller ju att ha närvaro då som alltid, att den får koka ihop, ha bra konsistens. Och man behåller fräschören också i svampen när den inte kokar så länge. Och så hettan från Dijon-senapen. Ja, ibland är det enkla, klassiska, det allra godaste. Hoppas verkligen ni blir sugna att laga eran Biff Butler. Och ni som önskat den, hoppas ni är nöjda med det ni fick se. Jag är i alla fall nöjd. Jag ska fortsätta äta. Vi ses om en vecka.